D 2258D 5118D och som är formatet 2BC vux. Ja, om vi kan göra direkt så här, kanske det klarar vi, tror jag. Så har vi 9 multiplicerar med x plus 13 är lika med x upphöjt till 2. Och därmed 2 gånger 9x så har vi 18x. Och därmed 81. Så har vi 9x. 7, 2, 117. Är lika med x upphöjt till 2. Jag kanske kan ge plats lite där. Är lika med x upphöjt till 2. Och därmed 18x. Plus 81. Minus 81 där. Minus 9x också. Minus 9x. Minus 81. Så att den här är 0. Den där är 0. Så att om jag växlar bara x upphöjt till 2. Och där är med 9x. Är lika med 117 minus 81. Vad blir det? 117. 13. 13 gånger 9. 117 minus 81. 36 blir det. 36. Jag bytte bara högerled och högerled och vänsterled. Den här blir den. Och den här och den där blir den. 36. Om jag tar hälften av det andra termen i kvadrat, vad gör jag också här? Hälften i kvadrat, så får vi x adderar med 9 halv i kvadrat är lika med 36 adderar med 81 fjärdedelar. Förlänger jag med 4, förlänger jag med 4, så får vi x adderar med 9 halv i kvadrat är lika med 36 gånger 4, 20 plus 81, så 36 gånger 4, här har vi 144. 144 fjärdedelar. Där vi ruten ur av båda. Så har vi x adderar med 9 halv är lika med. Nej, plus 81 är det ska vara där. Förlåt. Jag missade nästan igen där. Plus 81. Då fick vi 225 och det blir 15 då. 15 halv plus minus 15 halv. Och då har vi, om vi subtraherar båda led med 9 halv, så har vi x är lika med negativ 9 halv plus minus 15 halv. Så att x av 1 är lika med, vad blir det? 6 dividerat med 2 blir det 3. X av 2 har vi negativ 24 dividerat med 2 är negativ 12. Ska vi se vilken av dem som får VL och HL. Så har vi 3 multiplicerat med. Vi börjar med 3. 3 plus 13 är 15. Är lika med 3 plus 9. 3. Nej, 16. Så har vi 12 och 12. Det blir bra. Det är okej. Okay. Och den andra. Har vi x är negativ 12. Negativ 12. Nej, 3 fortfarande. Varför negativ 12? Aj, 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 aj. 3 ruten ur
Negativ 12 plus 13 är lika med negativ 12 plus 9. Ja, nej, den är inte lika. Därför du får negativ här på ena sidan, höger led, och vänster led blir positiv. Så de är inte lika. Det vill säga, det här är vår root, och negativ 12 är falsk root då.